Jag sitter här i Annenas kök och funderar lite på livet. Det är mycket som är konstigt nu för tiden. Man undrar ibland också, vad ska det bli av det? Man kan inte alltid förutse vad som ska hända. Jag tänker så här ibland. Jag tror också att många oroar sig nu för tiden. Vad ska det här ta vägen? Jag vet inte riktigt heller. Man vet inte om man ska skratta eller gråta eller vad man ska göra. Det är liksom så det är bara. Idag så såg jag Jerry. Han hade rakat av sig allt hår. Då är det inte konstigt att man fäller en tår. Jag minns i skolan han var tuffast av alla. Jag kunde inte släppa tanken om att han inte verkade må så bra. Så jag åkte hem till honom nästa dag. Jag kom fram till hans dörr och knackade på. Använda tunga droger. Jerry sa det är mitt liv, lägg dig inte i. Jerry, vad har du gjort med ditt liv? Jerry, vad har du gjort med ditt liv? Jerry, vad har du gjort med ditt liv? Nu ska jag köra en låt som heter Vart är världen på väg? Här ska sluta. Folk skjuter
Ja, jag har några låtar jag har skrivit och det är alltid kul att framföra dem. Vi kör vidare med en låt som heter Känna stillheten. Jag vill bara sitta still och höra tystnaden. Så tyst att man kan höra en knappt noll falla. Ja, då trivs jag allra bäst. Därför sitter jag ofta vid Eriksberg. Där känner jag stillheten. Köra förbi. Jag tycker om att se när vågorna slår mot bryggan. Att bara njuta och känna solen värme. Känna stillheten. Känna räcka med de låtarna nu. Kom ihåg att vara rädda om varandra. Och var rädd om andra. Okej, okay, ha det bra.